Action! Hundra femtio tusen och en miljon. 30 60 Scrappa in te formiche. Ed è un milione. 100.000 Un milione. 1000 230 och Vico, vad är det? Två Vico, Vico finns. Finns. Vico finns, vad Vico finns. Men det är när man ska få tre veckovinster. Ja, yeah, men skrapa din också, din andra, den. Det är den. Nej, det är den nere. 100.000 Nej, den, den. Ja, jag vet det. 150. Kanske det är veckovinst där. Så. Veckovinst? Nej, en gång. Ooh.